tänkte på gymma. Skolan. Ja. Kom igen. Hjälp. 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 Men det är dåligt. Men det här går vi ju redan. Jag sjunger och jag tror att jag är ett namn som du på sommaren. Jag tror det. Där alla nästan. Det är så att jag har. Jag har inte vet inte som att jag går. Vad gör de? Ja. I natt är det främje jag om. Lunda. Jag har en ny mobil idag. Så jag har ett nummer. Vadå för någon? Jag vet inte, det är en kamera på den här.